På morgonen sitter jag på golvet i mitt hem, mitt fällingkräsrum, och jag ska just göra lite fällingkräs så här som en eller start på dagen. Jag brukar göra det av och till och kolla så att allt står rätt till. Och du får gärna vara med så ska jag berätta lite grann vad jag gör. Det kommer att ta några minuter. Du kan göra likadant själv. Det kan vara bra att starta dagen och kolla hur mår jag och kanske rätta till eventuella saker som inte känns som man vill att de ska kännas. Så jag kommer lägga mig ner på golvet. Jag ska se om jag kan justera kameran så att det går att se vad jag gör. Jag kommer inte kunna, jag kanske kommer se det mesta av mig. Så, första jag gör, av och till. Om jag ska göra något speciellt och jag har vaknat och sover, det är att lägga mig ner och känna efter hur, fråga mig själv, hur mår jag egentligen? Och det jag känner idag, det är att min kropp vilar relativt bra mot golvet. Jag kan känna en viss skillnad på höger och vänster sida. Höger sidan ligger lite flattare. Vänstra sidan är ländryggen lyft lite grann. Jag känner en viss anspänning i vänsterbenet. Och kanske det är dags att jag kanske kan göra någonting för att må ännu lite bättre. Jag testar att rulla huvudet lite grann åt höger. Ett par gånger. En viss stramning känns. Vänster gör det lättare. Jag kanske kan börja ta upp ena benet. Och det förändrar naturligtvis lite grann om ryggen ligger mot. Jag låter benen komma ner och upp ett par gånger. Jag kan se om det är lättare att ta upp höger benet eller vänster benet. Jag kände en viss anspänning i mitt vänstra ben. Jag kan känna att jag behöver rulla benet lite mer när jag tar upp det benet. Det ska bli behagligt. Och när jag gör detta några gånger så rör sig naturligtvis resten av kroppen och mitt huvud följer med lite. Jag ska säga att jag låter mitt bäcken rulla åt vänster några gånger. Och då kan jag uppleva att mitt huvud vill rulla åt höger. Då kan man ställa sig frågan hur det är på. Kanske jag kan göra motsatt. Jag kan stanna här en liten stund och bara lyssna på andningen. Kanske låta huvudet rulla lite från sida till sida. I denna positionen så märker jag att huvudet faktiskt är lättare att rulla åt höger nu när det var när jag platt på ryggen. Sen släpper jag upp benen igen. Det kommer ett djupt andetag av sig själv, vilket känns behagligt. Jag rullar huvudet återigen och redan nu känner jag att huvudet rullar lite lättare. Kanske ska jag göra samma sak åt andra hållet. Det här är lite grann improvisation. Jag har gjort fällingkräs nu i mer än 30 år. Så att det finns en hel del saker jag gör spontant. När jag låter benen gå åt höger, då känner jag att jag måste vara lite försiktigare för min vänstra höft är lite grann. Protesterar lite, inte att det gör ont, men jag kan känna en viss tröghet, så jag tar det lite lugnare här. Kanske stannar en stund, låter huvudet rulla lite här och successivt så kan mitt vänstra ben slappna av och sjunka ner. Så det ligger lite mer avslappnat. Jag höll det här upptäckte jag, fast jag inte behövde, det kunde mycket väl sjunka ner här. Kan jag återigen ta benen från sida till sida och se om hur det känns.
Redan nu känner jag att min vänstra höft, mitt vänstra ben börjar lite grann följa med. Jag stannar i mitten, kanske lyfter upp båda benen och rullar lite från sida till sida och håller benen uppe. Och ta en paus. Nu är det ju så att man kan inte ligga på golvet hela dagen, men jag känner nu att min kropp har vaknat. Så nu är jag mogen för att ta mig an vad jag ska göra idag. Några minuter på golvet som start av dagen eller avslutning av dagen kan göra underverk. Så att jag är mer förberedd på vad som ska hända. Sen naturligtvis gör det ingenting om jag då och då gör lite längre fällningsövningar. Detta är en spontan grej jag gör av och till. Lyssnar på kroppen, känner efter vad behöver jag idag för att må så bra som möjligt. Hoppas att det var inspirerande. Sköt om dig. Hoppas vi ses igen. Du kan titta in på hemsidan www.fällningud.se. Hej då!